Är vi igång, tror jag. Hej Marie, nu tänkte jag bara visa dig lite så små tricks och tips så du blir proffs i det här WordPress-bygget. Jag kollade på ditt vad du hade gjort för någonting och det var helt rätt det du hade gjort. Oj, nu kan jag ta bort. Men det finns små tricks för att se ännu proffsigare ut. Först hade du lagt in en linje här på omskrivna sidan. Och den hade du då klickat dig fram och gjort. Men då är det så fiffigt att det finns en annan avskiljare. Så man ställer sig där man vill avskilja, eller det som ska komma efter. Så har du där, horisontal linje. Dutt! Kommer den där, så kan du byta den. Det blir väldigt snyggt på sidan. Sen det här stadgan som du hade lagt in. Du kan länka det på det sätt som du har gjort. Men det som händer då när jag gick in på stadgar, det är det att det kommer upp ett Word-dokument, vilket gör att alla kan gå in och ändra era stadgar. Så vad du vill göra är att du vill ha en PDF, såklart. Speciellt när det gäller stadgar och sånt. Sen kan det ju vara ett Word om man ska göra ett dokument som folk ska fylla i och sånt. Då kan det ju vara bra med ett Word. Men just sådana här skulle jag lägga in som PDF. Och då är det så trixigt att då gör man så här. Jag tänkte visa dig bara lite snabbt. Då är du här på sidan och då har jag gjort så att jag sparar era stadgar som en PDF som jag har på datorn. Och så jag gör så här bara för att jag kan visa dig. Så, där jag vill ha den, så gör jag så här att jag lägger till media, precis som du lägger till ett foto. Det har du gjort massor, se, det är kanon. Och så laddar du upp en fil, precis som vanligt. Och då som du ser här så har jag redan laddat upp den här PDF:en. Så då kommer ju den upp. Och då får du här, får du titel. Det är det som du vill att det ska stå. Alltså den som ska vara blå och länkad. Så då skriver du, då skriver jag stadga här då. För det är den jag vill att den ska vara länkad till. Sen här hamnar då URL:en till den här titeln. Så när man då klickar på den här så kommer man komma till just den här PDF:en. Så kan du göra med bilder och sånt också om du vill att du ska komma upp på en stor skärm. Så då vad jag gör är bara att jag kopierar den där, hela den. Så. Kopierar. Och sen så infogar jag den på sidan. Och då ser du vad som händer här. Vad som händer är ju att du får, det här är vad det som vi nu laddade upp. Då får du stadgar som blir då markerad som en länk. Och nu tror jag att den där redan har blivit länkad på rätt sätt. Så det är ett sätt att göra det på. Ett annat sätt är att du, nu är jag en ny, jag tar bort den här. Så. Ett annat sätt är att du skriver stadgar här först. Så markerar du den. Så. Och sen går du upp och länkar den. Precis som du gjorde när du gjorde den här Facebook-länkningen och så. Men själva URL:en, det är den då som du hittade in i mediebiblioteket som var just den här URL:en till din PDF. Så lägg till länk, så blir den länkad. Stiligt. Så det är sånt där tips. Nu tar jag bort den där för jag ska visa dig hur det ser ut. Men det är klart. För du har ju redan en stadga, det räcker med en. Så. Uppdatera sida. Och sen så går vi in då och tittar hur det ser ut. Ser du för det första att du har fått en snygg linje där som ser ut så där. Plus att du, när du klickar på stadgar som nu är länkad, ser du. Klickar du på den. Tada! Så får du upp en PDF. Som ingen kan gå in och pilla i.
tips. Tips så att du ska känna att du ingen petar i dina dokument. Och nästa gång du ska ladda upp ett sånt dokument så vet du hur man gör. Vi hörs snart igen. Hej svejs!